All right, folks, showtime. Ja, vi står här nu vid Risnegård. Det är en av de äldsta byggnaderna i Sundbyberg. Den byggdes på 1650-talet. Och den innehåller en massa intressanta detaljer som jag tycker att vi ska gå in och titta på. Så välkommen in här. Byggnaderna på Kronahemmanet Risnegård är bland de äldsta i Sundbyberg. Stenhuset byggdes under stormaktstiden, strax efter 30-åriga krigets slut. Regent under denna tid var drottning Kristina. År 1626 erhöll Erik Göransson Tegelgården. Han innehade även Alby och Huvudsta. Hans styvson Reinhold Löwhusen var gårdens nästa ägare. Och han i sin tur skänkte Risne som morgongåva till sin hustru Emerentia Rosenstjärna. Deras dotter Beata gifte sig med Johan von Kaulbach och det var under deras äktenskap som Risnegård byggdes. År 1691 drogs gården in till kronan genom Karl den XI. Konungen och hans son Karl, senare hjältekonungen Karl den XII, besökte Risne vid ett par tillfällen. Den arrenderades ut i andra hand till Karl Edmund Bennett som lät riva trappstensgavlarna och gav byggnaden dess nuvarande form. Ja, det här är stora salen och det är det rummet i huset som är allra bäst bevarat. Och det finaste det är den här spisen som vi har bakom oss. Spisen här, den innehåller många fantastiska figurer då. Det är änglar och antika skulpturer. Och sen kröns den utav ett vapen då som är de här båda ätternas vapen som byggde huset en gång i tiden. En annan sak som är värd att uppmärksamma, det är den här originaldörren. Det var säkert någon liten lärling som fick hålla på och snida ut de här och det var kanske ändå inte bra utan han fick skällning och fick göra om det. En annan jättefin detalj, det finns på baksidan här. Det är de här gångjärnen. Och de är också original från 1650-talet. Om man tittar riktigt noga här så ser man att det är faktiskt det små trollhuven, djurhuven som finns här. Och det är bara detaljer som finns på Tidus slott. Två parstugor finns vid gården. Den som ligger i vinkel mot huvudbyggnaden är äldst och fanns på 1730-talet och den andra den byggdes 1765. Idag bedrivs restaurangverksamhet i privat regi på Risnegård. En modern köksbyggnad är uppförd vid huvudbyggnadens södra gavel. Ja visst, det är fantastiskt att man kan gå här och titta på den här kulturen. Och njuta av alla små detaljer och det välbevarade i ett av Sundbergs allra äldsta hus. Och vill man dessutom då spä på den här njutningen då kan man passa på att äta ett mål mat här också. För det är verkligen superbt, det kan jag rekommendera.